Idag ska vi prata om tid och förlopp och du ska få lära dig varför det kan vara dumt att skriva plötsligt och sedan. Allt för många författare har inte tänkt igenom det här med tidens påverkan på texten. De hanterar tiden lite ovarsamt tycker jag. Jag ska ge några exempel där jag ger dig några nya infallsvinklar. Förhoppningsvis när det gäller att använda tid och förlopp. För det första, ordet sedan är ganska överanvänt. Först gick han till jobbet, sedan gick han hem. Ja, om du ska ta och göra en sammanfattning så kan det ju fungera. Men får vi följa honom eller henne på jobbet och sen förstår att hon går hem, då behöver vi ju inte sedan. Vi ser ju att personen går hem. Så oftast behövs inte sedan eftersom läsaren redan ser att först kommer det och sen kommer det. Sen finns en annan nackdel med att använda ordet sedan. Eftersom du förvarnar läsaren. Han var lugn. Sedan blev han rädd. Med sedan så har du förvarnat att någonting ska hända, att det kommer en vändpunkt. Då är det mycket bättre att gestalta den vändpunkten och låta läsaren få uppleva den här rädslan. På samma sätt var ju författaren Elmore Leonard, rest in peace, emot användning av ordet plötsligt. För han menade också där att vi ska gestalta det plötsliga. Vi ska inte skriva ut det, för skriver vi ut plötsligt, då har vi också förvarnat läsaren. Då blir inte sensationen lika stor. Sedan finns det ett problem med att kasta om tidsordningen i en scen. Det blir ofta svårläst. Vad är det som händer egentligen? Vad var det där före och vad var det där efter? Sen blir det också mindre dramatiskt. Låt mig ta ett exempel. Hon tog fram kniven efter att först ha verkat fredlig. Då börjar du med det som händer sen och slutar med det som händer först. Det blir svårt att få ihop logiken. Också ordet medan kan ställa till problem. Till exempel, hon ramlade ner för trappan medan hon tänkte på sin barndom. Medan sätter liksom två stycken aktioner mot varandra eller kopplar ihop dem i varandra. Och det blir svårt att fokusera på båda. Ja, nu är det dags att du får göra en övning för att själv testa det här. Försök göra om den här meningen och sätt den i tidsordning. Och försök klara dig utan ordet sedan och ordet plötsligt. Han dukade fram frukosten efter att ha sagt till hunden att han inte fick hoppa upp på bordet. Plötsligt hoppade hunden upp på bordet. Sedan tog han ner den därifrån. Hoppas du gjorde några insikter när det gäller tiden och förlopp i en text. Och lycka till med romanen!